fartfylld match mellan SSK och Leksand, men för SSKs del då tyvärr förlust 2-3. Vad säger du, Mikaelin? Jag tycker att vi gör en ganska hyfsad match. Lite hoppigt i första. Jag tycker vi har en jättebra period i andra. Vi kom inte riktigt upp så högt i tredje som vi var i andra, men ja, det är en okej period. Men vi hade velat haft lite bättre där. Så att, fartfylld hockey. Tycker vi visar på en jäkla karaktär och vinner mycket dueller och närkamper. Så att, det är lite det man ser så här på försäsongen. Det är väldigt mycket energi, så mycket så att man såg att nästan lite syra i benen här mot slutet, va? Ja, men det var väldigt varmt idag också, så att det har varit lite extra syra. Men som sagt, vi verkligen krigar och ja, vi, som sagt, vi vinner närkamper och täcker puck, skott och så att ja, men vi gav vårt yttersta. Din kedja med Gråns, Victor Andersson, är ju verkligen energi, va? Vad säger du om den kedjan? Ja, jag tycker vi hittar den. Nu, ja, vi spelar ihop i Almtuna där några byten och snart är Gråns avstängd, men jag tycker vi hittar varandra väldigt bra. Vi spelar alla en ganska rak hockey där vi försöker vara starka med pucken och det gör att vi vet vart vi har varandra, så att, jag tror att vi kommer, ja, det kommer nog skörda en del frukt med det. Jag tror det var många läxingar som tyckte Victor Andersson var väldigt jobbig att möta, för först blev han omkullknuffad av Mattias Karlsson, sen la sig Porsberger på honom, sen fick han en klubbknopp i fejan och sen ja, kraschade han över målvakten och gjorde mål och så vidare. Han var, ja, alla, han var inblandad i allt. Men vad säger du om honom just? Ja, men han är ju ettrig och ja, helt orädd och krigar verkligen varje byte, så att jättekul att spela ihop med honom. Vi är dessutom släkt, så att vi hittar varandra lite extra. Hur är ni släkt då? Hans farfar och min farmor är kusiner, så att det är på långt håll. Men har ni känt varandra länge vid sidan av isen då? Ja, vi är faktiskt, jag jobbat hans farfar när jag var, ja, när jag började sommarjobba när jag var ung, och han var ju ännu yngre då, så att vi har känt varandra många år nu, så att det är lite kul att spela ihop då. Jag tänker också, det är kul att se dig, för jag satt och kollade lite på statsen här från förra året. Du fick ha en lite undanskymd roll, snitt 7,51 istid i serien. Gjorde, jag måste kolla min fusklapp här, 4 mål och 3 assist på 50 matcher, varav 1 i powerplay. Men nu ser man ju verkligen hur du får blomma ut, att det finns så mycket mer kvar. Ja, men det är svinkul att spela powerplay och ja, det är verkligen kul att få chansen att göra det här, och hockey blir så mycket roligare då när man känner förtroendet. Så att, nej, jag ska försöka ta vara på det och ja, försöka fortsätta hänga dem. Men nu utvecklar det lite, för man ser ju att du verkligen blommar ut. Du har ju fått jättemycket förtroende och det känns som det här får vara en av de bärande spelarna. Jo, men det är väl lite det snacket vi hade när jag träffade Uffe och Dennis Bosic där på, innan jag skrev på. Så att, det känns, ja, man vill ju ha en stor roll och det gäller att axla den. Och, vi har ett väldigt bra stäm i vårt powerplay där med väldigt många alternativ som vi kan få in pucken på. Så att det gör att det öppnar upp sig ytor alltid på något ställe. Och jag tycker vi utnyttjar det på ett bra sätt. Att vi utnyttjar hela zonen och alla vinklar. Och det gör att det öppnar upp sig. Var det som var en av anledningarna till att du valde just SSK? Att du skulle få förtroende? Ja, men det är självklart. Jag hade jättebra snack med dem och det gjorde att jag var jättesugen på att komma hit. Så att, som sagt, hockey, det handlar mycket om förtroende och självförtroende, så att, det gör det kul. Vad sa de då för att locka hit dig? Nej, men det var mest generellt snack om hur vi ser på hockey och hur de ser på mig. Jag har ju haft lite från och till den rollen i Djurgården också. Jag tycker det har gått bra när jag har haft den rollen i powerplay, så att det var lite, vi hade samma syn på hockey tycker jag, och så det kändes bra. Ja, det är självklart att fortsätta med hockey när du lämnar Djurgården. Det har ändå tillbringat större delen av din karriär. Nej, det var faktiskt jag fick ta mig riktigt funderare. Det var lite tufft där och jag hade en ganska tuff säsong fram till januari, så att jag hade väl lite halv bestämt mig för att lägga ner, men sen fick jag suget och Södertälje var som sagt intresserade, så att ja, då var det inte så mycket att tveka på faktiskt. Det är många som är glada att du bestämde dig för att fortsätta. Jag tänkte tjata lite mer om det där, och det är häftigt. Man såg ju i slutspelet hade du ju lite mer istid också, 12 och 17 i snitt. Och hur är det just att få gå
Alltså, hur är känslan att få gå från att ha kanske hamnat lite lägre ner i hierarkin och att få plötsligt ta steget upp igen? Ja, men det har varit lite så från och till i Djurgården, så att det är något jag är van vid att försöka... Men nu är det ju verkligen till. Ja, precis, exakt. Men det gäller att ta vara på det och jag måste fortfarande vara stark i mitt spel och det som är mitt signum, att spela hårt och vinna närkamper och få med mig laget på det sättet. Sen brukar det mesta komma med sig själv när man spelar med bra spelare. Det är många som inte har sett dig så mycket. De verkar ju tro att du är en defensiv spelare, men så känner inte jag riktigt. Nej, jag ser mig inte som en defensiv spelare. Jag försöker alltid ta mig snabbt in på mål och jag tycker det skapas luckor då till mina medspelare. Och när jag är väl där försöker jag vara stark och peta in puckar. Sen det defensiva jobbet är minst lika viktigt, så att det är ingenting jag väljer bort för någon offensiv roll, utan inte bara defensiv. Nej, jag tycker det är häftigt. Du hämtar kraft i det defensiva, ser man, och får liksom en skjuts in i den offensiva. Absolut, det gäller bara att spela enkelt i det defensiva och försöka ligga rätt i banan, så att man känner det nu på försäsongen, längre igår ju mer kom man in i det, och det gör att man får, jag som inte är så snabb, till och med kan få upp farten ibland, så att det gäller bara att spela enkelt där bak. Vad känner du annars då? Att gå från SHL till Hockeyallsvenskan, har ni inte mött så jättemånga lag, men är det stor skillnad tycker du? Det är lite mer kaos när man möter allsvenska lag, vet jag. Nu vet man inte riktigt än hur det ser ut, men... Nu har ni också mött rätt mycket topplag. Ja, nu har vi mött AIK och Leksand här sista matcherna, men det är en tuff liga. Jag har ju varit där i 4 år tidigare, så att... Jag är inte den spelaren som tror att jag kan komma och dominera någon liga heller, så att det är bara hårt spel som gäller, så får vi se hur långt det bär. Måste du ställa om mycket i ditt eget spel? Nej, utan det är något man märker i hockeyn, det är att försöka ha så lite misstag som möjligt, och det gäller i allsvenskan också. Mm. Jag tänkte fråga också, du var ju borta ett tag på grund av hjärnskakning där efter smällen i Almtuna. Vad hände? För det såg inte ut som någon jättesmäll. Ja, det är en upper body skada, så att... Okay. Hjärnskakning förstår för mig då, men ja. Du var borta i alla fall. Vad hände i den där matchen? Ja, nej, vi krockade, jag och Blomstrand, så att... just det, så var det. Det var egen, vad säger man, friendly fire där. Ja, precis. Och det är väl inte den minsta spelaren man och krocka med, så att den tog hårt en smäll. Vad har jag fått göra för att gottgöra det där då? Nej. Hårt måste han väl ha fått göra ändå? Nej, inte än, men jag förväntar mig kanske lite bullar någon dag, något sånt. Då har jag ändå upp på honom i alla fall. Man fick lite hjärtat i halsgropen där. Ja, precis. Nej, men det är sånt som händer. Ja, det är inte så mycket mer att säga om det. Jag tror faktiskt att det kommer en Almtuna spelare emellan er två också. Jag känner med den spelaren, för det kan inte heller vara så skönt. Nej, det är 200 kilo att komma emellan där, så att det blir tufft då. Hur var allra sist? Nu är ni borta från slutstriden av pengarna här. Det står mellan AIK och Leksand. AIK måste ta 3 poäng för att ta hem pengarna, och för Leksand räcker med en pinne. Vem tror du tar det? Oj. Jag tycker Leksand kändes lite hetare än AIK, så att skulle jag tippa, vilket jag är dålig på, så säger jag väl dem. Men jag tror det blir en ganska jämn match faktiskt. Det är inte så att det bär emot att säga AIK bara för 10 år. Nej, jag skulle aldrig säga AIK. Så kanske man en dum fråga det där. Ja, precis. Ja, nej, men det blir spännande att se. Det blir som en final. Och vi ska se till att vinna våra match också. Ja, det gäller att vinna matchen ändå. Så att det är fullt fokus.